Vad fan händer? Nej! Jävla Stina alltså. Skjut brorsan den va. I'm a fun! What the fuck? Yeah. What the fuck? You can't loop me! Har en bil här nu. Va? Det sitter i en motherfucking bil. Ja, då måste jag ha lite skjuts då. Och du är såklart under, va? Då har du. Jag spelar du in det här eller vad? Ja, det är fan, vad är det? 6, 7, 8 helikopter? Men för fan! Shit, jag behöver backup, LOL, fan vad är du damage mannen? Fan! Ah, jag är död. Eller kanske inte.